vaknat upp en ny dag, redan lämnat campingen. Ja. Här, vi glömde av att filma, vi var så ivriga att komma iväg. Så nu är vi ute och kör i bergen igen. Ja. Vi ska hitta någon wild camping eller någonting. Mm. Ja, men igår efter Sierra Nevada så tog vi oss ner från berget och ja, tänkte att vi var... Ja, men lite sådär, så vi var ju ganska trötta efter den dagen. Det var mycket intryck. Så det blev en tidig kväll. Och vi käkade ju lite pasta där. Och bara hade det lite chill. Ja. Men nu är vi på väg igen. Nu ska ni få se här vad vi kör idag på för vägen. Robert har lagt in en ny camping, va? Ja, jag riktningen är mot en camping, men om vi stannar där, det vet jag inte. Nej, vi tänkte se om det finns något mysigt runt omkring dig. Ibland finns det ju vandringsleder och lite sånt där trevligt runt om. Där, magiska berg här uppe också. Ja, oj vad vackert. My old home, Tennessee. Så mycket. Ja, just det, hur bra. Här syns man att vi kan landskapa odlingar överallt här. Är det? Ja. Och nu är man verkligen middle in nowhere. Jag vet inte var man är någonstans. I en by. Efter alla fält och vackra vyer så hamnar vi i en liten söt liten spansk by. Bergsby. Det är så underbart när gubbarna och spanspajorerna bara står och tittar. Jag tror vi inte kommer en större bil. Ja. Det ska ju vara en camping här, så det borde inte vara så förvånande, tycker jag. Nej. Men förmodligen inte denna vägen till campingen. Nej, det verkar inte så. Vi hade inte kunnat köra här med en husbil. Jo, det kan inte man missa. Vi överdriver. Det är klart att man hade kunnat det. Ja, men då fick vi ju lagt in en liten parkeringsplats här. Skogen. Så jag tänkte jag ska visa er vägen dit. Så därför filmar vi lite mer av er. Tyskar. Jag tror de körde ner från andra hållet, tror jag. Ingen sån här. Vi kör offroad med lilla Black Explorer. Men vad fint. Det är lite snö på topparna här med.
Oj, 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 oj. Vill man få en bra plats så. Kanske var som du sa, jag vet att det kanske fanns en infart. Ja. Är det en portugis som är det eller en tysk eller? Här var lite sådana här små bänkar och grejer också. Ställa oss här emellan. Ja, kör vi upp på lite klossar och lite... Det är kanon. Där har vi en sån. Vadå en sån? Wildcamp, en riktig Merca 4-trädare. Mm. Vad är det hela däck där? Den här var väldigt vackert. Får vi se hur vi ställer oss, Jeanette. Men ja, vi håller ut så här. Det gör vi. Ja, det blir här. Magisk plats faktiskt. En sjö som vi kan promenera ner till. Lite sällskap också. Att man inte står helt själv är också trevligt. En syn där. En tysk tjej som bor i sin plåtis permanent. Och så var det ju två eller tre bilar till där borta. Här var något spännande också. Där rakt fram. Det kan finnas någonting som jag ska gå och kika på sen. Åh! Oh, jättenöjd! Nu ska vi installera oss. Ja, men då är vi redo att brassa frukost, eller? Ja. Ja, jag tänkte bara the kitchen view. Ja. But it's an outdoor kitchen view. Outdoor kitchen view, ja. Vad ska vi säga? Nej, jag säger bara att det här är vi har väntat på sådana här ställen. Mm. Vi älskar detta. Mm. Ja, men en sån lyx, va? Ja. Alltså, sådana här ställen är det bästa. Det gillar vi. Ja, jag njuter nu. Och du var inne lite på att du ville grilla korv sen. Ja, jag har några, eller, vi har några korvar i frysen. Ett frifatt med lite tjockare, goda korvar. Mm. Och så får jag testa min IKEA-senap också. Ja. Nej, men så pratade vi med den andra grannen här, den tyska tjejen. Hon var taggad på att göra fireball. Ja, det är typ fireball. Vad säger man? Bonfire. Bonfire menar jag. Fireball, vad är det? Ja, det är någon drink, va? Det är sånt man dricker. Ja, det var inte det vi tänkte på. Nej. Jag vet inte om du behöver lägga på lite olja, eller? Ja, ja, då blir det väl någon slags Dagobert brunch idag då? Ja. Såg ni det att vi missat tyvärr köpt fel bönor? Köpt bruna bönor istället för bönor i tomatsås, det gjorde man jättebesviken. Ja, men det var bara baked beans eller? Så? Ja, det blir bra. Oj. Då äter vi. Kocken är färdig. Mm. Det är varmt, är det? Stekar. Det är att äta med... Det blir bikini sen, tror jag. Ja, det blir lite sol här. Jag får slänga av mig tröjan igen med en gång. För... Jag svettas ihjäl.
Men känner du doften av, är det gräset eller någonting? Det luktar något speciellt, va? Nej, nu äter vi. Och så fortsätter vi att njuta av den här utsikten. Dags att testa vår lilla campinghack. Videveckmal. Jag vet inte om den finns i Sverige. Men den var faktiskt grym. Ja, den fyllde sin uppgift. Då är man glad när man hittar en sån liten bra grej. Jag ska ha den i murikapåsen sen. Vad säger du? Vad har du? Och du diskar, ja. Här har underlägget. Underlägget? Ja, tycker du det är bättre än det andra? Ja, för det suger upp direkt. Ja, det gör det, ja. Det gjorde det inte andra. Det suger in direkt vatten. Den där låg lite med ytan, tycker jag. Ja, den här låg och simmade lite. Mm. Kanon, ja. Mm. Kanon. Ska jag kunna få diskmedel på den trasan? Hänga lite på tork här så. Lägger tillbaka den där hela varan där. Då var både lunchen och disken avklarad då. Det har säkert varit mycket mer vatten här, ja. Ja. Lite fika med hinsakorgen. Den här vet ni, vi har både till disk och tvätta någonting för hand och även när vi ska ut och fika. Picknick. Picknick, ja. Handla. Förvara öl och vin i. Ja. Den är toppen. Ja, men då ska vi njuta lite till här nere. Jag tror inte jag är sugen på bad i alla fall. Det får bli en annan gång. Och jag ligger inne och chillar lite. Det är hett ute. Men det kommer faktiskt lite mer vans. Ja, nu är en engelsman eller något som kör rätt ner där.
kanske inte är så bra. Hur sjutton kom han dit nu? Jag tyckte det var några lite stenbumlingar där. Jaha. Det är nog inte första gången han kör där, eller? Nej. Det är inget fel i det. Nej. Så länge han bara villkampar och... Ja. Och inte bosätter sig där. Bosätter sig. Åh, fan. Vad gjorde du nu? Svor du igen? Förlåt. Jag tror att jag måste ha en sån här pengaburk. Ja, det är kanske dags. 1 euro för varje gång. Ja, tack. Och du betalar det. Nej. Lite till. Jag ska också. Åh. Åh. Så jävla gött. Min uppfinning. Känner du dig stolt? Ja, det gör jag. Vad bra, för nu är det min tur. Ja, då... Så, det var gott. Det var riktigt gott, gott. Ja, det är flera som går ner där. De ska paddla kanot och lite suppar och sånt. Härligt. Men ni som är riktigt uppmärksamma, ni har ju faktiskt sett att vi har köpt oss nya stolar. På Decathlon. Jättesköna. Jeanette ligger faktiskt och solar där lite igen. Och sin berömda fotpall som hon inte kan leva utan. Det är gött det. Ja. Och då undrar ju ni givetvis, hur sjutton får ni plats med 2 stolar till? Jag har 6 stolar nu. 2 brassestolar och våra andra hopfällbara som vi har köpt på Biltema. Och de här nya då. Men det är faktiskt inga problem. Så här är det. Brassestolarna ligger ju på tvären där inne. De andra ligger på tvären och så får vi plats med några småbord uppe på där. Och hängmattan och ett parasoll har vi faktiskt köpt oss också. Så det är inga problem. Flyttade faktiskt upp det stora bordet här. Det låg här uppe. Nej. Det är en liten magisk bil den här. Bara man tänker och packar rätt så får det plats mycket. Härligt. Ja, nu blir det lite tapas här hemma då. Ja, det får bli tapas. Det får bli tapas. Det kom så jäkla mycket. Det är jättekul för det kom så väldigt mycket olika personer som skulle fika nu på kvällen. Och någon som skulle ner och padda och här nere i sjön. Och... Ja, det är 2 stycken suppar som har varit där ute. Ja, men det kan jag tänka mig att det måste vara en jättehärlig känsla här. Det är förbjudet med båtar. Ja. Vad har du för tapas? Det blir sån här karv, fuetas eller... Fuet. Fuet. Fuet lite... eller hur man uttalar det. Fuet. Sen ska vi ha lite... Lite... Gurka, lite pickel. Cucumbers. Cucumbers. Nej, de heter ju... Är det dessa du vill ha? Ja. Vad är det de heter? Cornichonger heter det. Cornichonger. Jävlar. Har du den napat här? Ja, jag har gjort. Jag tror vi har fått lite färg idag. Känner mig helt genom. Det är bra att få lite grön då innan vi åker ner till havet igen. Mm. Vi är lite röda och kinderna tror jag. Och sen så har vi lite så här salsa. Mexikansk salsa. Och några tacos. Skal. Eller med tacochips. Mm. Men bara... Vad vill du dra av den skålen då? Är den kvar där ute? Ja, den är där ute. Ja. Om ni hörde idag hur det gnisslade så in i bänken. Så var det den där köksbänken som... Vår provisoriska lösning funkar inte. Så nu idag har Robert satt in halkskydd som man har under mattor. Tryckt in däremellan.
Så nu ska det väl ändå låta bättre, va? Jag har testat silikonspray. Mm. Det var en följare som tipsade om det. Mm. Det funkade inte. Nej, det räckte inte. Nej. Och sen kan vi inte lägga någonting ifall det kommer lite fukt eller någon vattendroppe där. Typ en tygbit eller någonting, för då möglar ju det. Jag vill inte ha någonting som, något material som gör att det kan bli mögel. Det vill jag inte ha. Se o. Ja, vad trevligt. Jag kan ta en is. Vi har nämligen lyxen att ha is här inne. Vi behöver den lilla, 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 lilla kilen. Får jag göra lite mer is, men vi har... Oj. Ska du ha en eller två? Nej, det räcker med en. Ska du ha feting? Eller ska du ha... Ja, du får ta halv den. Går den ner? Kanske. Ja. Perfekt. Men du... Whoops. Så. Ska du visa? Sådana tjockisar har vi där. Perfekta. Men de två i mitten här, de är till Aperol Spritz-glasen. Jaha, så gott då. Ja. Ska jag ta färskt vatten? Filma detta nu. Så. Men då kör vi lite tapas då. Då får vi se hur det blir sen i eftermiddag. Eller eftermiddag ikväll. Klockan är ikväll nu. Se om jag kan grilla de här berömda korvarna. Men titta utsikten här nu. Jag vet inte om ni hör det här ljudet, men ett kvackande ljud. Det låter som det är grodor. Tycker inte du det, Jeanette? Jag vet inte om det är det. Är det någon som vet så får ni gärna kommentera. Hur går det? Ja, men det går bra. Det fräser här. Härligt. Så här ser det ut på morgonen. Oj, oj, oj. Det är lite dagg idag. Det var lite kyligt i natt faktiskt. Lite moln över sjön här. Är du redo att lämna bergen? Ja, det är jag. Vad ser du fram emot? Ett havsstopp kanske? Nej. Ja, men lite hav och lite sand. Och... Ja. Så härligt att vakna upp till den här vyn. Jag vet inte om ni förstår hur det är vackert och underbart det är. Och lugnt. Fågelkvitter och... Nej. Det gäller att ta in och njuta. Vad var det du pratade om, vatten? Ja, jag pratade om att jag ska fylla på vatten här, för det finns en vattenpost. För vi vet ju inte vart vi ska komma hem, bla bla. Det har ju tjötat om så jävla mycket. Mm. Och vi ska åka och handla.
Men let's go to the beach nu. Nu vill vi ha strand och lite playa och lite goa... Lite barhäng kanske och lite sådana. Ja. Träffa lite folk. Nu har vi varit lite ensamma här nu på dagen. Nu räcker det. Nu vill vi köta lite... Så är... Ser du oss så kom fram och säg hej, vi behöver prata med någon annan än varandra. Ja då. Men, nej, men det är jätteroligt att ni har hängt med ända hit. Och glöm inte att kommentera. Och gilla. Och prenumerera. Ja, så syns vi nästa vecka. Det gör vi. Ha det fint. Ha det gott. Hej då. Hej då.